är ett stapeldiagram som alltid brukar plockas fram när man ska visa vad som hänt med statistik och i procent. Här ser ni hur det var från start och hur det sedan tagit fart. Och till slut så visar jag hur det ligger till idag. Titta på mig, jag är en sorts tabell. Och jag illustrerar alltid en viss struktur. Nästan likadant som en stilig fotomodell. Jobbar jag med kroppen och med min figur. Jag visar och föreställer mycket krånglig statistik. Jag klargör tydligt eller vilseleder vår publik. Titta på mig, jag är ett diagram. Växt fram. Jag ska alltså föreställa alla som kan tänka sig att rösta just på ny deodorant. Han ska alltså föreställa alla som kan tänka sig att rösta just på ny deodorant. Men när inte de var lika många som de är idag, då var jag mycket mindre intressant. Men när inte de var lika många som de är idag, då var han mycket mindre intressant. Sedan när partiet fick allt fler sympatisörer, ja då växte jag ju givetvis markant. Sedan när partiet fick allt fler sympatisörer, ja då växte han ju givetvis markant. Ja, fattar ni vad vi sa? Fattar ni inte smack? Fattar ni, och vad bra? Fattar ni, tack! Som ni förstår kan man med statistik fram. Jag har varit alla män som har köpt ut en vodka på systemet varje fredag i april. Jag har varit alla män som kom tillbaks på måndag redan för att köpa sig en vodka till. Jag har varit alla svenska medelålders män som aldrig någonsin har sysslat med motion. Jag har varit korta män runt 40 som kan vakna mitt i natten med en främmande person. Jag har varit blyga pojkar som fått hjälp av pappa eller annan släkting med sin sexdebut. Och tillsammans var vi alla som var arga under fotbolls-VM för att Sverige åkte ut. Fattar ni vad vi sa? Fattar ni inte ett smack? Fattar ni, och vad bra? Fattar ni, tack! Titta på oss tre stapeldiagram. Illustrationer av statistiskt material är mycket vanlig i våran press. Vill man till exempel visa en tillbakagång för Ingvar Carlsson enligt Sifos mätprocess? Kan man visa antingen en mindre Ingvar Carlsson eller också en som inget huvud har? Och då inser var och en att fördelaktigast för Carlsson är om han får ha sitt huvud kvar. Därför kanske ni som köper Aftonbladet tyckte att Ingvar Carlsson bantat ner sig mot förut. Medan ni som köpt Expressen nästan glömt hur